Tjena tjena, P.O. Burman här. Nu ska vi kolla på låten Houdini, Dua Lipa och syntslingan som går på klaviaturen. Och den börjar då på tonen bäst med fjärde finger. Och den går i D-moll den här låten. Och D-moll är släkt med F-dur, alltså samma förtecken, parallelltonart. Och kan du Frosten bestal Esters Astra Dess gestalt, den där ramserna från kvintcirkeln, så är det första ordet Frosten, det vill säga ett B-förtecken. Och då är det B som blir bäst. Då börjar vi på fjärde finger här. Och varför vi gör det, det är för när man spelar efter skala så spelar man till fjärde och sen kommer tummen för att skarva vidare. Och då blir det perfekt att börja med den här fyran. Så det är därifrån det kommer. Då kör vi, det låter så här. 3, 4... Jag ska se om jag hänger med här när de spelar här. Och så går den vidare där, kommer elgitarren och solar där. Det här får man ju träna långsamt. Och när man tränar något i sånt här, då tar man bit för bit, som att bygga Lego. Man bygger små delar och så bygger man ihop det och småningom så blir det ju en hel stor härlig sak av detta. Men den börjar alltså på den här tonen som heter bäst. Så här. Där ligger den färdigt så. Där börjar tonen bäst. Nu önskar jag stort lycka till. Ha det bra. Hej då!